satsa på flera olika typer av belysning. Fasadbelysning, kanske infälld belysning i trädäck. Men även lampor som kanske har en liten inomhuskänsla men ändå tål att vara utomhus. Och sist men inte minst, levande ljus på kvällen. Det är väldigt mysigt. Satsa på filtar, kuddar. En loungegrupp som är mjuk och skön att sitta i länge. Och gärna även en matta som tål att vara utomhus. Och till sist, blommor och gärna blommor som luktar gott på kvällen. Det kan ju vara i rabatter runt en altan eller att man planterar i urnor och balkonglådor. Till exempel jasmin och syren luktar jättegott tycker jag.